Men hur ska du lösa det då? Du är skyldig med 20 000. Ja. Det här är min kompis Anton. Vi brukar vara ute väldigt mycket tillsammans på helgerna och dricka öl. Och det brukar vara så att jag betalar. Anton är nu med mig hemma i Värmland och jag tänkte se om han på ett kreativt sätt kan tjäna sina egna pengar. Hur skulle du kunna få ihop pengarna? Inte dig. Ett innebandymål. Ja. På sig gamla böcker. Så ingenting av det här är värt för kanske väldigt mycket, men absolut, så sure. Ska vi ta det då? Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ha det så bra. Tack. Grabbar, nu blir vi rika alltså. Vi hittar något hus som ser ut att ha barn i sig. Ja. Så ser vi om de vill köpa de här grejerna. Nej, jag har en bättre idé. Ja. Om de vill byta den här mot något som är lite dyrare. Och så ser vi hur mycket vi kan byta upp oss. Ja, och då har vi också de här böckerna. Barnpsykiatri. Det är också att han gav mig så här psykologiböcker för att han var så här, den här killen mår inte bra. Ja, vi kommer från bytesfirman firmabyte. Bytesfirman firmabyte. Vi skulle vilja byta lite grejer med om det är lugnt. Pizza kartong får funka. Ja. Okej, bytesfirman igång. Firma byte, bytesfirma. Vad är målet? Målet är att sälja målet. Klapp, det är så här. Vi har en liten byteshandel som du kan se på den här kartongen. Och det här målet är ju... Ja, det är ganska bra. Det är ju målet med livet. Det är målet, målet med livet håller jag. Men jag tänkte om du ville byta ditt mål med det här målet mot någonting som du är, va? Jag trodde aldrig att det här skulle ske. Men det där var ju Börje Salmings farfar. Den här muttern. Den här har ju suttit i Eiffeltornet där. Lyssna, han pratar franska. Chumapel baguette sa han. Ja. Och det betyder ju, jag heter baguette. Ja, exakt. Vi har en bok om psykiatri här. Känns det är rimligt mot en mutter? Ja, den är rimlig. Ja, då byter då vi den. Då har vi en bytes. Ja. Han fick inte målet, men han fick en bok om psykiatri och vi fick en mutter. Det må kännas som en dålig deal, men då ska vi alltså fortsätta den här lögnen med att den här är från Eiffeltornet. För att då är den ju värd ganska mycket mer, tänker jag. Då ska vi alltså försöka sälja den här till någon som är ett stort fan av Eiffeltornet. Tja! Skulle jag kunna låna en minut av dig? Antik mutter från Frankrike. Har du även suttit i Eiffeltornet? Jag undrar bara om du har något du skulle vilja byta med. Vi har lite så krismöte just nu. Hur löser vi det här? Kan man testa något annat? Kan man säga Tinder? På din Tinder-profil så byter vi ut bilderna på dig till en bild på muttern och en bild på målet. Och så skriver vi någon som vill byta ut någonting mot en mutter eller ett mål. Och så tar vi avståndet på 1 kilometer. Och så ser vi ifall någon hör av sig bara. Men som vanligt så fick inte Anton en enda matchning och vi var tvungna att hitta en plan B. Hur ska vi lösa det här nu då? Ska vi försöka spela på dåligt samvete? Och ta någon person som står dig väldigt nära. Det är så här, vi håller på och försöker byta upp oss från den här muttern. Den har suttit i Eiffeltornet, sägs det. Vad ska jag ha den till då sen? Jag tänker bygga ett nytt Eiffeltorn. Ett nytt Eiffeltorn? Ja, jag ska gå och kolla om jag har någonting. Ja. Jag hittar en klocka här. Och klockor använder man ju det längre. Man har ju tiden på sin telefon och så. Så att, går det bra att byta mot en klocka? Ja, det blir jättebra. Ja. Då gör vi det. Ja, men... Och så hade vi alltså bytt våran franska mutter till pappas klocka. Men vi gav oss ut för att försöka byta upp målet också. Hej! Vi håller på med ett litet bytesprojekt, så vi har ett mål här och undrar om ni skulle vilja byta det mot något i ert hem. Det skulle vi verkar göra. Så... Ja, det är så? Mm. Ja. Oj, vad roligt. Ett mål vill vi gärna ha. Ja, jag såg att ni hade lite mål där. Så. Vad är det för något? Det är en fantastiskt fin flöjt. Oj, en flöjt. Ja, men det funkar. Allvarligt, hur fick du det här snygga? Vilket bra bit. Ja. Tack så jättemycket. Jag vet inte om jag vill fortsätta, för att det här var typ det bästa som kunde hända. Tja, vi ska byta en klocka och flöjt om du har någonting hemma som du skulle vilja byta det mot. Så ligger hemma och skräpa kanske. Jag kollar då. Ja, fan vad schysst. Någonting som alla människor vill ha. Ja. För kraftpaketet kan du byta till någonting riktigt bra, för det kan vara en superinör. Tänker du behåller det här? Behåller jag det också? Så höjer du liksom värdet. Ja. Och så hade vi alltså fått ett sprillans nytt kaffepaket. Vi behövde inte byta bort våran flöjt. Så nu kände vi oss rika. En klocka, en flöjt. Något som alla vill ha. Det här är ju helt otroligt. Eller ja. Tjena. Vi håller på med ett bytesprojekt. Så vi tänkte att du kan få de här tre grejerna om ni har något som vi kan byta emot. Mm. Är det något särskilt vi vill ha eller? Nej, jag tänker bara något av ungefär samma värde eller lite högre kanske. Oj!
Vänta, va? Det är ett otroligt byte. Men det där var ju helt otroligt. Ja. Och det var någonstans här som vi insåg att den här videon kan faktiskt bli större än vad vi hade tänkt från början. Visst, det kanske är ett 15 år gammalt högtalarsystem, men det är fortfarande ett högtalarsystem. Och vi tänkte att ingen, alltså ingen kan väl säga nej till det här. Nej du. Nej, jag tror inte det. Nej. Ja, ni ska på kalas. Ja, men ni får ha det så bra då. På kalaset är man bjuden eller fan. Ja, ha det bra. Men det var snarare omöjligt att byta vårt högtalarsystem. Och inte nog med det så började vädret bara bli sämre och sämre. Så vi gick hem för att sen komma ut igen när det hade blivit lite bättre väder. Och nu skulle vi gå tillbaka till ett ställe som vi hade gillat lite extra mycket. Hej, vi har lyckats byta till oss en högtalare sen senast. Jaha, är ni här igen? Vi gick med flöjten. Den fick vi högtalarna för faktiskt. Fantastiskt. Ja, jaha, det funkar. Ja, det funkar jättebra. Och så hade vi alltså bytt vårt 15 år gamla högtalarsystem mot en 14 år gammal CD-spelare. Men det visade sig vara ett bra byte, för nästa hus vi gick till nappade på en gång. Ja, schysst. Är du säker? Fan vad schysst. Ja, men tack så mycket. Tack. Och så bytte vi ut våra nyfunna CD-spelare mot en dimljussats. Vad fan är det? Ja, men det där måste ju vara mer värt än CD-spelare, va? I alla fall. Ja, jag tror vi har bytt ut. Det är roligt att vi inte vet värdet på sakerna vi byter. Eller så. Det här kan ju kosta 50 spänn. Ja, men om de hade kommit med en till flöjt hade vi bara, ja, det är ju en flöjt. Är det till bilen? Ja, det är det ju. Fan vad vi låter dumma nu för folk som kan sånt här. Hej, ursäkta att jag stör. Vi har, och nu är vi uppe i dimljus här. Jag har dimljus på bilen. Ja, du har dimljus. Ja, men då... Om det annat hade varit givet. Ja, okej. Okay. Hade det varit något annat hade det varit givet. Som att vad som helst förutom ett dimljus hade funkat. Men just det dimljus det har. Om det hade varit muttern hade ni fått min bil. Nu undrar om du har något som ligger hemma och skräpar som du skulle vilja byta mot där. Skulle du kunna byta mot där? Vårt mål är att komma upp till typ ett fordon, helikopter eller någonting. Vi får se. Du har ingen gammal helikopter som står bakom på... Nej, det tror jag inte. Ja, du tror inte det. Har ni något ni skulle vilja byta mot det? Uppenbarligen. Ja, kanske har jag någonting. Du kanske har det? Så vi gick med de här grammarna hem och det visade sig att de hade en pennyboard. Pennyboarden är säkert värd mycket mindre än den här dimljussatsen. Men vi visste i alla fall vem en pennyboard var, så vi tackade och tog emot. Sen vet jag inte varför den här lilla killen vill ha en dimljussats. Men bytet visade sig vara väldigt bra, för att när vi åkte runt där på pennyboarden så såg jag min granne. Tja Oliver! Om du har typ någon gammal elektronik, en hög... Och han ville verkligen hjälpa till. Det är... Han kommer inte att vara på riktigt alltså. Nej. Nej, du driver. Du driver. Det är lite sprickor, men annars så... Ja, fast alltså... Det verkar ju funka liksom. Men vadå, vi får... Du ger ju inte bort den. Jo, men det... Och även om det här bytet inte kommer vara det sjukaste ni har sett när den här videon är klar, så är det garanterat det sjukaste bytet hittills. Vi har alltså bytt oss från en pennyboard till en iPhone 8. Det här var ju sjukt. Nu måste vi jobba oss upp. Nu har vi ju en iPhone 8 igen. Du känner ingen som behöver en iPhone 8 eller? Kanske en polare. Nej. Jo men, det var ju här vi var igår och fick högtalarna. Men Oliver, du får vara med, du känner honom. Ja. Så jag förklarade konceptet och ställde lite frågor. Och grejen var att Oliver, som vi nyss fick iPhonen av, han berättade att den här killen ändå var på väg att sälja sin EPA, för att han är som helst att ta körkort och köra sin vanliga bil. Så efter ett tag så ställde jag bara frågan rakt ut. Kan vi få EPA:n mot en iPhone? Ja, det tycker jag låter bra. Alltså det här är ju sjukt. Behöver vi en EPA först och främst? Ja, eftersom att jag var skyldig i 20 000, just så skulle man ju typ kunna få det för... Vi gick ut i morse, hade inte med oss någonting. Och nu äger vi den här EPA-traktorn. Så, nu äger vi ett skitdyrt fordon. Har du körkort? Det kan vi säga att jag har. Så här kan det gå om man är king alltså. Så här går det för oss. Vi börjar med en mutter och så slutar med en EPA. Förstår ni hur vi jobbar eller? Det är så här, det är bara... 2-3 timmar till så hade vi haft en helikopter, 100%. Det här är sånt som fan, nu drar vi och käkar.